sitter vi här igen. Ja. Ny stad. Nytt land. Nytt språk. Vi hade tänkt att göra låtar av en lokal artist. Det här har splittrat våran grupp. Ja. Vad står det ut när man säger Lars Winnerbäck? G-dur, Hjärtedam, Kom änglar, konserter i Linköping, Sommar. Jag har några få minnen av Lars Winnerbäck när han började göra de här Linköpingskonserterna. Jag kommer ihåg att jag köpte Kom-skivan och spelade i mina föräldrars hus. Sen så drog jag iväg till universitetet och så var han en link mellan Sverige och Australien. Min krets så blev Lars Winnerbäck känd som killen som skrev alla låtar i G. Lars Winnerbäck, som växte upp i Vidingsjö i Linköping, inledde sin karriär med att sjunga och spela i punkbandet Snodas, som sedermera splittrades när bandmedlemmarna gick skilda vägar efter studenten. 1992 gjorde Winnerbäck sin solodebut i en skolaula med en samling egenskrivna visor. Det gav honom mer smak för att spela på egen hand och våren 1994 släppte Lasse sin första solodemo, Och mina damer och herrar. Det som hände sen var att Lasse Groth hoppade in på den svenska musikscenen med fyra relativt snabbt avfyrade album. 1996 kom Dans med svåra steg, följt av Rusningstrafik 97 och Med solen i ögonen 1998. Fjärde albumet kallade han Kom. Andra spåret på plattan var låten Kom ihåg mig, 3:45 lång. Testat allt som går. När du har tröttnat, kom ihåg mig då.